Och nu ska vi runda av den här dagen och då ska jag återigen lämna över till Malmö där Johanna sitter redo för att ta en avslutande panel. Jajamän, det gör jag. Och nu kliar det ju i fingrarna att gå in och titta på de här lektionerna. Och det gissar jag att många andra deltagare redan har gjort. Men min dator står ju här och sänder så jag får inte pilla på den nu för då kan det bli knas. Men då känner jag att ni har lyckats i ert uppdrag här. Min rubrikfråga för detta avslutande samtal är: har vi lyckats med vårt uppdrag för den här dagen? Vad vet vi nu om digital kompetens och hur vi ska arbeta med den i skolan? För att tala om det vill jag bjuda tillbaka några tidigare gäster. Anna-Lena Gode, hallå. Har vi det här? Har vi god Anna-Lena, yes. Får vi gå av? Vi syns inte i bild. Ja. Där har vi det. Yes, hallå. Och Olle Linton, är du kvar? Yes, jag är här. Calling Stockholm och Ylva yes. Pettersson. Ylva Pettersson? Ja. Yes, all right. Fantastiskt. Välkomna tillbaka. Vad ska vi tänka? Vad ska vi göra? Idag har vi pratat om digital kompetens. Vad är det? Har vi besvarat den frågan? Har vi besvarat vad är detta? Delvis. Olle ser lite road ut. Olle, kör. Ja, alltså jag vill inte verka... Alltså, återigen det här. Jag är väldigt skeptisk till väldigt mycket sånt här. Därför att jag talar hela tiden om att det är läraren i sig som är värdefull och att det digitala kompetensen, hela IT-samhället har ju liksom slagit till mot skolan med samma kraft som Sverige mot Atlantångare. Och det är ett väldigt värdefullt verktyg, det är väldigt bra, men jag anar fortfarande en lite bristande skepsis mot det här. Jag har många elever som tycker att det här egentligen, de föredrar riktiga lektioner. De föredrar fortfarande tryckta böcker. De föredrar det och så där. Och jag känner lite så här, återigen, hold your horses. Hold your horses, säger Olof. Du vet vad det är, men du är lite tveksam till om vi faktiskt ska göra det med entusiasm. Och jag vill verkligen också poängtera, jag jobbar jättemycket digitalt. Jag är verkligen inte teknofob, men jag är också medveten om hur kommunikation fungerar och hur god kommunikation ska fungera. Och jag märker hela tiden i skolvärlden att man lägger fram så väldigt mycket hårda fakta och kloka förslag naturligtvis. Men de når bara upp till en viss nivå. De når inte till eleverna. För att elever och i väldigt hög grad också mina kollegor är inte intresserade av det här. För att det funkar. Ja, och där ska vi ha med oss förstås att här är vi också på en tidslinje. Att den här teknologierna, teknikerna, metoderna utvecklas ju också hela tiden. Mm. Så det kan vara så att om 2 år, 3 år, 5 år så är en del av de sakerna som vi drömmer om idag absolut genomförbara, men inte med de nuvarande lösningarna. Väldigt mycket av det som vi nu höjer till skyarna, det är redan obsolet. Alltså det är redan gammalmodigt till och med när det implementeras. Och det märker eleverna och det märker kollegorna. Ja, och det går ju lite på trovärdigheten också i detta. För att det tänker jag på min gamla klassföreståndare där på år 1995. Ylva, vad tänker du? Jag tänker att mycket av svårigheten tror jag ligger i att man försöker göra samma saker, men med ett annat verktyg. Jag tror att vi kanske måste hjälpa varandra att hitta... Det låter så klämkäckt, va? Men man kanske inte kan göra samma. Så jag träffade en kollega som var så otroligt glad. Och hon sa, nu känner jag mig lugn för jag har hittat en funktion i det här verktyget vi använder som gör att elevernas huvuden pluppar ut så att det ser ut som om de sitter i ett klassrum. Och då känner jag mig trygg igen. Då är det som det ska vara. Och jag förstår den känslan. Och jag kan känna den också. Men jag tror att vi måste kanske göra andra saker om vi ska hålla på och jobba digitalt på det sättet som vi gör nu. Sen vill jag säga samtidigt att wow vad folk gör. Jag menar, nu tvingades vi in i den här miljön och inte liksom lite långsamt och försiktigt utan bara whoops, helt plötsligt så skulle vi klara av att flytta in i den här miljön. Och gud vad folk har gjort det bra. Jag menar, vi är inte bäst.
och inte hela tiden. Men överlag så tycker jag att de som jobbar i skolan ska känna sig otroligt stolta över och ha kastat sig ut i det här med så stor behållning. Mm. Anna-Lena, vad tänker du? Jag tänker mycket. Men jag tänker att det är... Jag tycker det är ganska bra att vi inte kan definiera vad digital kompetens är, just för att det förändrar sig hela tiden och att det är liksom ett sånt begrepp som inte ska definieras utan är föränderligt. Sen det här med att läraren är viktig och sådär, det är alltså, jag skulle säga, om inte alls så i alla fall en övervägande majoritet av den forskning som finns kring liksom digitaliserade klassrum visar just på att läraren är precis lika viktig, om inte viktigare. Så det där med att ersätta liksom läraren med tekniken, det, nej, det finns väldigt lite stöd för det. Men alltså att tillsammans, att lite det jag var inne på, att försöka hitta liksom, ta det bästa ur båda världar och försöka kombinera det. Och jag tänker lite med covid situationen. Jag har intervjuat en del lärare både på gymnasiet och i högre utbildning. Och vad jag tycker att de faktiskt pekar på att det är att den här situationen vi är i nu, där vi bara nästan sitter så här, då blir det också så tydligt vad det inte gör. Och det här relationella av att vara i samma rum, av att kunna se någon i ögonen, lägga en hand på axeln eller vad det nu är. Att det är en så stor del i vad det är att vara lärare. Så att vissa av de här sakerna som vi kanske tidigare tar för givet faktiskt blir mer uppenbara för att vi inte kan göra dem. Och det tänker jag att det är en kunskap som vi kan ta med oss framåt. Och att eleverna också saknar skolan och säger liksom, jag vill vara i skolan. Det är ju skit att sitta hemma hela dagarna. Alltså det kan också vara något som vi tar med oss. Jag tror att jag ska ändå försöka mig lite på att sammanfatta vad vi har pratat om idag. Och då kan jag väl ändå känna det som jag har hört er alla tala om, är lärarens digitala kompetens, elevens digitala kompetens, både den som finns där och den som inte finns där, och att man ser de här som någon sorts processer som behöver liksom fortsätta genom livet och genom arbetslivet, och att det finns en del av otydligheten uppstår när man försöker tala om allting samtidigt, att man både vill tala om det som sker inne i organisationen, då kanske vi ska lägga till organisationens kompetens här också, alltså då att det som har att göra med lärandet, digitaliseringen av skolans egen verksamhet på alla plan. Och sen digitaliseringen av samhället och hur man förhåller sig till det. Och där i samhället ingår förstås kulturen och fritiden och de sociala interaktionerna som vi alla har när vi gör samhälle varje dag, när vi gör kultur varje dag, bara genom att leva liksom i en verklighet digitalt eller analogt. Och det, då är det ju gigantiskt, då är det ju allting, och då kan vi ju inte tala om allt på en gång, utan man måste bryta ner det. Och det är väl det, om jag tänker, om man sitter nu och är lite överväldigad och tänker, här har vi de här otydliga målen i läroplanen som jag aldrig någonsin kommer kunna uppfylla. Ja, men det är okej. Okay. Så vi ska bara komma ihåg vilket mål, vems kompetens pratar vi om just nu. Jag upplevde att det var som ett sånt här aha-ögonblick. Det här var den här, ni vet, glödlampan. Glödlampsögonblicket, obegripligt för människor i yngre ålder. Det här med digital bildning. Att om man tänker på det som bildning, ja, men då fattar jag ju. Det här kanske är för att jag är humanist, men nu, jag fattar ju vad digital bildning är. Det fattar jag direkt. Varför skulle det vara så besvärligt att prata om digital kompetens? Gör det någon skillnad för er, Olle till exempel där, att tänka så? Det är en svår fråga. Vad lägger man in i bildningsbegreppet? All kunskap är bra, men det får inte vara fokus på vissa saker. Jag tycker ibland, det ser vi bara absolut inte på digitala sammanhang, utan det är överlag att ämnena likriktas och så vidare. En bra grundutbildning, absolut, men återigen också, teknologin går ibland snabbare än vad vi kan, vad heter det, anpassa oss till. Och där känner jag att då kanske man inte ska lägga allt för mycket energi på de sakerna, utan kanske istället satsa på det som har talats om tidigare. Alltså grundläggande etiska värderingar och sånt där. Och det är klart, det är en del av bildningen också. Men du ställer så svåra frågor.
Ja, men det är ju för att ni är så kloka. Så, och det är roligt att höra folk tänka högt. Det är det som är det där lärande samtalet i stor utsträckning. Ylva, vad tänker du? Ja, jag tycker ju att bildning... Jag tillhör den generationen lärare som har suttit i de här aulasittningarna och fått appkunskap med inspiratörer som har kommit och snurrat ut hundratals appar man sen skulle sätta sig och försöka göra någon sorts värdefull utbildning utav. Det gick ju inte. Så jag tycker att det är skönt på något sätt att kunna prata om digital bildning istället för kompetens. För det, då har man tagit ett steg längre. Och bildning tycker jag är ett mer förlåtande ord. Bildning, det kan man vara kreativ, det kan man liksom skapa i det. Kompetens, vet inte fan om jag har någon. Men och det pågår en process, bildad. Känner man. Den process, alltså, ja. Det känns inte som att, det känns som motsatsen till kompetent, det är inkompetent. Och obildad, intuitivt känner man att man kan vara obildad, men de flesta människorna är inte binära i det där med bildningen på något sätt. Vi är väl lite mitt emellan liksom till mans. Jag har en fråga till chatten här, är det inte tjänstefel att som lärare bestämma att inte jobba digitalt för att man inte har lust, när det nu finns skrivningar i läroplanerna om digitala redskap och digitala kompetenser samt att det finns en nationell digitaliseringsstrategi för skolan? Nu tror jag att den här personen som ställer den här frågan möjligen tänker på en faktisk person, men vi vet ju inte vem det är, så vi får ta det här som ett hypotetiskt exempel. Och då lägger jag på, måste alla lärare engagera sig med detta? Inte lika mycket väl. Anna-Lena, hur ska man tänka om man inte har lust? Inte lika mycket, det står det ju ingenting om. Jag skulle ju säga att om du läser de första kapitlerna i läroplanen så är det väldigt svårt att inte, alltså att helt välja bort det digitala. Det står väldigt tydligt där, skulle jag säga. Sen är det ju liksom i förhållande till det ämnet du har och vilka årskurser och så vidare. Men att helt välja bort, nej, det är svårt. Mm. Alltså det är lite svårt, man kan inte, det här är en så naturlig del av vår allmänna kommunikation, så att det är som att säga att vi ska välja bort kommunikation, det går ju inte. Vi måste, och det är väl, jag tycker det är bra att det står där, så att det faktiskt ska ingå. Men som sagt, det står inte hur mycket och man måste ju naturligtvis anpassa. Men det är klart, vi kan inte välja bort en så viktig och stor del av vår verklighet. Det blir väldigt konstigt. Sen är det lite som kanske Kristina lite kan vara inne på, att vi pratar ofta om det som digitalisering. Men i det begreppet lägger vi många olika aspekter. Så vi har ju liksom den administrativa delen av skolans värld som är nästan till 100% skulle jag säga digitaliserad. Eller i väldigt, väldigt hög grad. Och sen har du liksom läromedel eller så som kan variera, och sen har du själva alltså där är så många olika, så det här digitaliseringsbegreppet gömmer också massa. Vi kan prata och tro att vi pratar om samma sak, men vi pratar om helt olika grejer. Och det är lite problematiskt med det begreppet, skulle jag säga. Sen digital kompetens, det står i läroplanen. Det har ju ingenting med administrationen att göra, utan det är ju liksom... Det gömmer ju kanske också lite framgångar, för det är ju också så med samhällsförändringar och teknik, liksom, vad heter det, när man anammar den, det här är ett namn som jag inte kommer på nu, adoption kanske, det är kanske inte svenska, anyway, att när det väl är naturligt så är det osynligt. Alltså, plötsligt så har man internet överallt. Alltså, jag är ju en generation som tänker på IRL, liksom, att det finns någon real life som är något annorlunda från min digitala närvaro. Och den modellen, den tankemodellen kommer jag antagligen att ha med mig tills jag dör någonstans i botten. Det har ju inte eleverna idag. De har ju bara, liksom, det kommer vatten ur kranen och det finns syre i luften och sen finns liksom det digitala i livet. På något sätt. Nu är det klart att chatten definitivt vill utmana oss och frågar, men vad är digitalisering? Skolans värld handlar om att använda sig av datorer och som Ylva nämnde, att hantera hundratal olika appar som sagt oftast är taskigt utförda eller för gamla. Det är tyvärr det som är i skolans värld. I övriga samhället kan digitalisering vara helt annorlunda. I skolans värld är det gammal, dålig teknologi. Ja. Jag hoppas någonstans att vi har tagit oss ur appträsket, men vi kanske hamnar i det liksom då och då.
Men jag har några kollegor som har intervjuat barn i 7-8-årsåldern och frågat dem om vad internet är. Och de får väldigt intressanta svar. Men när de frågar hur länge de funnits så säger ju barnen, ja, alltid. För det har det ju för dem liksom. Så där är ju också en sån aspekt av att vi tänker på det kanske på olika sätt. Men det innebär ju inte att man inte också behöver göras medveten om vissa saker. Så de frågar, vad kommer? Små barn använder Siri jättemycket för de kan ju inte skriva, va? Och de litar ju på Siri. Men vem är Siri? Och var kommer hennes information ifrån? Alltså jag tror du kan prata med väldigt små barn om det, för att de har ju upplevelser av det. Och sen det känns bara, som en fantastiskt konkret. Vem är Siri? Det känns som en underbar lektion. Nästan, ja. Med vilken åldersgrupp som helst faktiskt. Mm. Förlåt, vad skulle du säga? Eller? Nej, men alltså, vi kan ju inte tänka att vi hela tiden har svaren. Som lärare eller vuxen, jag vet inte heller var Siri får alla sin information ifrån. Men det är ju intressant att diskutera det. För då är det ju också ett liksom gemensamt lärare som blir intressant. Jag tror att barn och ungdomar har väldigt många frågor kring nätanvändning i olika aspekter som man väldigt gärna skulle vilja diskutera med liksom andra vuxna i skolan. Men att de kanske inte ges så många tillfällen som man skulle kunna göra jätteintressant undervisning utifrån det liksom. Jag tänker så här att vi har etablerat idag att det finns vissa grundsaker som bara måste lösas. Vi behöver, och en del av det här kommer förstås att tid med våra styrdokument måste vara vettiga. Vi måste ha rätt utrustning som är rimlig och likvärdig i alla skolor i hela landet, oavsett var man bor och vem ens föräldrar är. Och lärarna måste ha resurser att planera. Och jag tycker två extremt viktiga takeaways, och också för sin egen fortbildning självklart. Två extremt viktiga takeaways är att den digitala undervisningen är inte billigare. Vi hade bara en källa på det idag, men jag litar på det får vi följa upp såklart. Och att det här, digitaliseringen ersätter inte lärarna. Det kan till och med vara så att man behöver mera personal för undervisningen, inte mindre. Det här behöver vi styra upp. Och om man tänker, om vi inte fastnar vid det, om vi tänker det här ska vi lösa nu, det här ska vi fixa. Då är frågan, vad annat behöver vi? Vad är nästa steg? Vad är nästa kompetens som vi behöver? Vi har typ 2 minuter kvar av det här samtalet, så jag tänker att ni alla igen får tänka lite på det. Komma med något förslag. Om vi tänker att grundförutsättningarna är på plats, vad behöver vi sen? Olof? Alltså, jag skulle efterlysa större insikt i faktiskt vad kommunikation är och vad det innebär. Och naturligtvis, vilket har nämnts flera gånger som jag verkligen, verkligen vill lägga mycket under, etiken, nätetiken. För där har vi sett en utveckling som är ganska tråkig. Att hur man beter sig mot samtalspartner eller sådär, även om man inte ser dem IRL så att säga. Det tycker jag vi måste jobba mycket, mycket mer. Och kanske koppla till andra typer av så att man tänker på dem som rum. Det finns ju också verkliga rum där en taskig schablon är liksom alltså, socialt acceptabelt. Om man kan göra den typen av jämförelser kanske det kan bli lite mer konkret. Ja. Mm. Vad tänker du Ylva? Vad behöver vi härnäst? Jag tror att vi behöver jobba mycket med lärarutbildningen. Jag tror att vi behöver jobba jättemycket med en mycket rikt, bred, renässanshumanistiskt bildad lärarkår. För ju snabbare eleverna är på nätet, hittar miljoner med källor med påståenden som far runt i digitala verkligheter i klassrummet, desto mer basal superbildning behöver du som lärare i klassrummet. Det tror jag att vi kommer att få allt tydligare för oss. Jag har sagt ordet systemkunskap, systemkunnighet många gånger idag. Ett annat ord för det humanistiska ordet för det är sammanhang, eller hur? Sammanhangskunskap. Du vill helt enkelt ha mera visa och kloka lärare, visdom i klassrummet, det låter underbart. Och vad säger du Anna-Lena, vad behöver vi härnäst? Ja. Alltså jag kanske lite grann det här med etik, men alltså de demokratiska värdena och hur vi då med hjälp av den, alltså tekniken ger ju
otroliga möjligheter att ta in människor från hela världen och så vidare. Och att försöka använda det för att liksom öppna upp för att se andra snarare än att stänga in oss i vår egen lilla värld. Och hur vi liksom tillsammans skulle kunna hjälpas åt för att bli bättre på det. För jag tror varken vuxna eller ungdomar är så speciellt bra på det i nuläget. Och det är nog. Mm. Och sen absolut lärarutbildningen. Ja, det har vi att jobba med. Precis. Vet ni vad? Nu är vår tid slut. Jag har 4 minuter kvar av hela denna dag. Men i nuläget så säger jag tack. Tack till er Anna-Lena Gode, Olle Linton och Ylva Pettersson för att ni var med. Hej!